kluriga storfinnarna. Tänk om några år kommer han som får chansen att förverkliga sin idé och vinna en 500 000 kronor. Baka lite grann hur du byter fosträckning. Uppfinnarna, premiär torsdag klockan 8 i TV4. Hur han tänker, och han kan, jag tror att han kan vara helt ärlig. Så ja.